Va? Jag måste vända. Okej. Jag ska hugga det. Det kommer hela tiden nya. I'm happy now with me. You round, you swing high, we'll swing low. Det här är morhållet eller? Okej, är det det? Upp i trädet. Hon är som en katt, hon vet nu hur man kommer ner. Jag filmar fortfarande tydligen. Det blir inga fler clementiner. Man ska inte äta clementiner. Clementiner, de är inte bra. Fan! Okej, nej, säg stopp. Säg stopp. Stopp! God morgon Emilia, lagar du frukost åt mig? Vad snäll du är. Va? Nej! Min blev lite annorlunda.